Vår miljon är ett tankeexperiment om var vi skulle vilja hamna och var vi hoppas att tekniken tar oss. Tack vare teknologi som vi har skapat så kan vi ta oss bortom biologins lagar. Om 100 år, vilka jobb har robotar tagit? Jag tror att det kan handla om nästan alla. År miljon handlar om hur ser vår framtid ut i stort? Vad blir det av våran art? Vad blir det av oss? Vad blir det av universum? Det här är berättelsen om din framtid. Det här är vägen till år 1 miljon.